håller på är Svea. Hur är det med måndag idag den 8 april? Jag är uppe vid ungerstället här. Ska jag fixa till bestyren här. Ska jag skjuta in till lite foder och för det här. Det är ju vad jag ska syssla med så här innan lunch. Fortfarande förskräckligt sjuk. Känner mig nästan sämre. Men jag kan ju inte ta ledigt i alla fall så att det. Och bonden börjar bli full här. Det är ett himla svämtäcke som vi måste röra bort här. Och det har flyttat i lite plast och grejer. Men, jag startar kameran här på skallen, sätter mig giganten och så tar vi och skjuter till lite foder.
skjutit in till foder och strött upp lite här. Jag har bara strött de två minsta avdelningarna här. Jag åker inte med. Det märks verkligen att jag fortfarande är lite sjuk. Alltså, jag har ju gett fåren hö där också. Och nu ska jag mixa foder hem till korna, tänkte jag. Jag vet inte för jag filmar det. Då får vi se. Ja, förkylningar, det är knepiga saker. Man kan känna sig bra ena stunden och sen jättedålig en annan, så att det har man ju varit med om för. Nej, men vi får se om jag sätter upp kameran och spelar in här när jag mixar. Jag ska nog inte prata något mer nu idag i alla fall. Så får vi se om det kommer något. Annars tar videon slut här. Och då får ni ju som vanligt prenumerera om ni inte redan gör det. Gilla videon. Och kommentera. Så kanske det kommer upp någon rolig video framåt helgen. Vi får se här. Jag vet inte riktigt än. Vi får se. Det kan hända. Men vi syns då, hörni. Hej.